spel är ju jätteroliga. Men på den senaste tiden har ett spel blivit jättepopulärt. Och det heter Escape Room eller Breakout. Det är ett interaktivt livespel som går ut på att du ska lösa uppdrag för att komma ut ur ett rum på en viss tid. In a moment you're gonna step into the airplane and you have 60 minutes to save the plane. Det enda jag vet är att något hemskt kommer hända och man ska försöka rädda sig ut ur situationen. Man har en timme på sig att lösa problemet. Jag har med mig några kompisar för sån händelse som man bäst tillsammans. Här har vi Otsuko, Luka och Anna. Luka, har du någonsin varit med om en sån här sak förut? Jo, jag har faktiskt varit med om det här i Estland och det var ganska roligt men också ganska skrämmande och svårt. Och ja. Anna, har du några förväntningar? No, jag tror att det kommer bli jättespännande och jätteroligt men jag är jättenervös ändå. Otsuko, tror du att vi fixar det här? Ja, men jag tror att det kommer bli jättesvårt. Okej, men ska vi se hur det går då? You have different kind of tasks you need to do. You need to find keys or you need to make up a series of numbers from clues and you can open locks and doors. You can find more stuff to help you to get forward in the game. Can you make up a team name? I need it for the flight ticket. Can we talk Pisces Nation? Pisces Nation, okay, that's perfect. All right, let's go upstairs. Your team name was Pisces Nation, am I right? So, you're now gonna step into the exit airplane and the flight is gonna be hijacked and it's gonna be your responsibility to solve out what has happened, who has hijacked the plane and save the passengers, including yourselves. There is your boarding pass, don't lose it. Yeah. It's gonna be important. Yeah. Okay, any last questions? No. No. Okay, are you ready? Yeah. Yes. You can step in. Okay. Yeah, I'm so nervous. Oh my god. Have a good night. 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 Have Vänta här. Vänta! Ja. Nej, det där är något annat. Varför tror du att escape rooms har blivit så populära? No, ihmiset haluaa ehkä nykypäivänä enemmän itse osallistua siihen viihteeseen ja escape roomit on just hyviä siitä, että sä itse oikeasti joudut tekemään ja etsimään käsillä siellä jotain. Ja ehkä suomalaiset just tykkää tämmöisestä itsensä haastamisesta ja itsensä likoon heittämisestä. Hur lätt är det att komma ut ur rummet? No näiden huoneiden vaikeustaso vaihtelee jonkin verran, eli sanotaanko nyt niin, että noin puolet yleensä pääsee läpi ja puolet ei, mutta se vaihtelee jostakin 10% ehkä 80%. Om man inte lyckas, så är man då dålig. Ei ollenkaan, eli siis ideahan näissä on se hauskanpito ja sä koet upeita kokemuksia siellä pelin aikanakin ja onnistumisen kokemuksia. Vau, mä kiksin tän, tää oli ihan sika vaikee. Ja totta kai se kruunaa kaiken, jos pääsee läpi, että siitä tulee vielä piste iin päälle. No, nu har vi nu hittat några saker, men det är jättesvårt och spännande, för att allt man vet inte riktigt vad som är rätt vad man gör. Håll på den här. Okej, ett. Alltså först ska du börja med åtta. Nej. Jo, men det här står. Kan man avbryta om man till exempel blir för rädd? Har det hänt? No, ei ole kertaakaan tapahtunut niin, että joku olisi sieltä pois halunnut tai lähtenyt, että on ollut paniikkikohtaus. Ja se on hyvä, että siellä on aina sitten se hätäolosketju nappula, jos tulee tämmöinen paniikkikohtaus. Niin. Testa den andra, testa den andra. Ei mitään. Den där. Näin. Okei, så nu har vi hittat en till lösning. Vi vet inte riktigt vad vi ska göra, men vi ska styra någon typ robot. Jag vet inte, men vi ska nu se vad som händer. Här. You can try to kill 69B. Okej, så nu har vi kommit mycket framåt och vi har, det hörs något tickande eller något pipande på andra sidan dörren där. Men vi slipper ju inte in dit och vi ska försöka få det bästa för att försöka komma vidare. Slipp på något här. Passar escape room alla? No, escape roomit on tosi hyviä siinä suhteen, että ne sopii oikeastaan niin kuin kaikille ja mihin tilanteeseen tahansa. Jos on alle 10-vuotias, niin ne ei oikein ehkä osaa ratkaista sitten niitä ongelmia siellä huoneessa. Ne osaa kyllä etsiä hyvin asioita, mutta kun mennään 10-vuotiaasta eteenpäin ja yli, niin ne osaa sitten ratkoa jo ihan samoja ongelmia kuin aikuisetkin. Det finns en det här. Clear scattered här. Joo. Men det testar vi!
Och ta den där! Så nu försöker vi lösa en, vi tror att nog den sista uppgiften. Och vi är väldigt, vi försöker vårt bästa för att få den. Nervösa och stressade, ja. Och sen den sista, vänta. Är den här lös? Vad kan man lära sig av det? Aika paljon voi oppia itsestä ja muistaa, että siinä tulee, kun tulee tämmöinen tilanne, että aika loppuu, alkaa jännittää, ihmisistä tulee aika yllättäviäkin piirteitä esiin, korostuu semmoiset tietynlaiset luonteen piirteet, joku saattaa olla vähän määräilevämpi ja käskee mitä toiset tehdään ja toiset vaan katsoo ehkä sivusta rauhallisesti ja toinen sitten omii kaikki tehtävät eikä anna muiden ratkoa sitten noita tehtäviä. Et siinä oppii kyllä jonkin verran itsestä ja muidenkin luonteen piirteistä. Varden sista kylpi, mentä! Kohan saa hän viikin vikki! Hashtag! Hashtag! Logo! Klarovin! Klarovin! Sådär, nu har vi klarat av grejen. Vi hade jättelite tid kvar men vi kom ändå ut. Vad tycker ni? Hur gick det? No, det var jättebra. Det var roligt men ganska svårt. Ja, spännande. Man måste inte tänka. Vi hade en uppgift där vi hade jättestort problem. Och man måste liksom tänka. Man kunde inte riktigt tänka på uppgiften. Man måste tänka också förbi till exempel där med den där roboten. Man blir lite stressad på varandra. Ja. Sen är det gående ljuden nu va? Ja, ganska många saker som distraherar dig. Och piporna och bomben. Ja, ja, alla sådana saker. Men jag tycker det var jätteroligt. Jag tycker också. Ja. Jättebra. Ja. Och vad heter vi? Jo, vi heter Business Nation!